Det här är en av kroppens cirka 37 biljoner celler. Varje levande cell har en metabolism som kräver ett flöde in i cellen, ett flöde inuti cellen och ett flöde ut ur cellen. I den levande kroppen måste cellerna organiseras, ha kontakt och kunna kommunicera. Cellerna har ett gemensamt intresse av att samarbeta och hålla hela organismen vid liv med minsta möjliga energiinsats. Det kräver ett flöde av signaler. Cellerna använder sig av flödet som finns i strukturen utanför cellerna, den extracellulära matrisen, även känt som fascia. Fascia är livets väv, strukturen och flödet mellan alla celler som underhåller sammankoppling, kommunikation och interaktion mellan kroppens alla olika delar. Fascia finns runt varje cell i kroppen och består av en fast del, en struktur av fiberproteiner och en flytande del, ett flöde av vatten, hyaluronsyra och andra makromolekyler. Fiberproteinerna håller strukturellt fast i alla celler och hela nätverket är kopplat till cellernas membran och har kontakt med alla cellkärnor via cellskelettet. Den levande kroppen kan beskrivas som en samling av celler med olika uppgifter, specialiserade för att utföra olika typer av arbete. Fascia omsluter allt i kroppen, från varje enskild cell till varje muskel, organ till större rörelsekedjor ända ut till huden. Fascia är ett levande, vibrerande, multidimensionellt tryckfördelande nätverk. Det finns inga tomrum, inga lager, utan endast ett kontinuerligt dynamiskt nätverk av mjuk materia och celler från topp till tå. Den levande kroppen är en enhet, en helhet.